Vill du lära dig hur underlaget påverkar vad din boll kommer att göra? Vill du lära dig hur underlaget kommer påverka vad din boll kommer att göra? Varför det gör det och hur du ska anpassa dig så du är på helt rätt ställe? Det här är min ultimata guide för slag ur lutning när vi tittar närmare på fulla slag och närsmedslag. Och vi drar igång direkt. Hej, Max Persson här. Jag står i lutningen på Sand Golf Club för att hjälpa dig förstå olika lägen som ni kommer ställas inför ute på golfbanan som ett resultat av att golfbanan inte alltid är platt. Och Sand Golf Club är verkligen inte platt överallt, utan faktum är att vi ofta kommer stå i de här lägena. Så låt oss titta närmare på vad vi ska tänka på, varför vi ska tänka på det, men också som avslutning hur vi kan träna på det här även om vi inte är ute på golfbanan. Så här har jag bollen under fötterna. Jag ska slå ett fullt slag. En enkel tanke att ta med dig när du ska slå de här slagen är att bollen kommer alltid följa lutningen när du har slagit till den. Det innebär att hade jag bara petat till den här bollen skulle den rulla utifrån mig, för mig som högerspelare, till höger. Och då vet jag om att okej, bollen kommer alltid följa lutningen. Det innebär att även om jag slår till den här bollen kommer den vilja skruva mer till höger än när bollen ligger platt. Varför kommer vi in på lite senare, men det innebär att jag behöver ta hänsyn till den där högerskruven. Här gör de flesta golfare det stora misstaget, de tar alldeles för mycket hänsyn. Men plötsligt står vi och tror att bollen ska skruva 30 meter och vi slår bollen rakt fast helt åt fel håll för vi har tagit hänsyn till någonting vi tror ska hända. Ta lite hänsyn, 6-10 meter säger vi, 5-10 meter. Den kommer komma lite grann, hur mycket beror på dig som slår bollen. Så jag ställer upp mig. Vänster om mitt mål för mig som högerspelare. Jag kommer komma lite närmare med fötterna. Jag kommer sitta lite grann ner. Jag kommer veta att klubban kommer åt den under marken där ner. Där är grunden för att slå slaget med bollen under fötterna. Jag tänker på att bollen följer lutningen på marken. Jag tar hänsyn till det. Jag ställer mig lite närmare. Böjer ner mina knän lite grann. Och sen kör jag. Funkar alldeles utmärkt. Vi tar en till. Så jag tar hänsyn till att bollen kommer gå i den riktningen marken lutar. Böjer lite extra på knäna. Jag kommer lite närmare vad jag är van. Fortfarande en stor och fin sving. Jag behöver slå igenom. Och vi kör. Lite tunnare träff, men den gör jobbet den också. Låt oss titta på nästa läge. Bollen ovanför fötterna istället för under fötterna. Så tänker vi typ exakt samma sak fast tvärtom. Om vi börjar från punkt nummer 1. Okej, bollen kommer gå i den riktningen marken lutar. Marken lutar emot mig, det innebär att bollen kommer att skruva emot mig, eller för mig som högerspelare, till vänster. Då vet jag om det. Även här behöver jag ta hänsyn till det. Det innebär att jag ställer upp mig kanske 5-10 meter längre till höger. Jag förväntar mig att bollen kommer skruva lite grann, men jag svingar precis som vanligt och försöker få göra allting så vanligt som det bara går. Jag kommer, eftersom bollen nu kommer närmare mig, greppa ner lite grann. Jag kommer också med resultat beroende på mängden lutning. Också tror vi inte står riktigt lika böjd i knäna, utan jag står lite rakare. Fortfarande böj och jag har vikten fram mot tårna så jag verkligen håller mig emot den här backen. Och inte hamnar bak på hälarna och svingar runt mig. För därifrån kommer det bli tufft. Så jag tar hänsyn till att bollen kommer vilja gå vänster. Jag greppar ner, bollen fortfarande mitt emellan fötterna. Jag kanske rätar ut knäna lite mer än vanligt. Och samma sak här, balanserad sving, full sving. Och vi kommer se samma tendenser även där. Så kravprofilen förändras givetvis efter lutningen. Vi måste ta hänsyn till det. Och vad var det vi sa? Bollen går alltid dit och marken lutar. Jag greppar ner för bollen är närmare mig. Jag kanske inte böjer lika mycket på knäna. Jag svingar stort, jag svingar fritt. Fortfarande här ett bra golfslag i målet. Jag räknar med att bollen går åt ett håll. Det gör den, men om vi bara låter oss svinga så brukar tendensen inte bli lika påtaglig. Så du kanske undrar, okej, hur? Jag förstår att bollen kommer svänga, men varför svänger den som den gör? Vad är det som påverkar? Och det som påverkar är ju underlaget givetvis. Behöver bollen nedanför fötterna eller ovanför fötterna? Vad det kommer påverka är hur den här klubban pekar när vi träffar. Så om jag träffar med, eller om jag har bollen ovanför fötterna, då kommer jag ha mer av tån uppe, hälen nere. Men jag tar en peg här, håller den mitt i bladet och så tar jag och sticker upp tån, så kommer du se att den peggen pekar mer till vänster för mig som högerspelare. Och jag tvärtom, jag tar tån ner, då pekar den mer till höger och bollen kommer gå mer till höger. Så effekten är att min klubba integrerar med marken här nere. Om marken lutar ifrån, jag kommer få ner tån, bollen kommer sticka iväg
till höger, bollen på det här eller marken på det här sättet. Ja, men då kommer jag träffa och bollen kommer sticka till vänster. Så det är vad som sker som gör att bollen beter sig på olika sätt. Det är interaktionen mellan klubba och mark som ställer till det lite för oss. Men på tal om det så är det viktigt också att förstå att även om marken lutar måste jag fortfarande träffa marken med klubban. Jag kan inte försöka svepa bollen från lutningen för det kommer bara skapa ännu större problem. Utan vågar jag fortfarande slå ner klubban i marken, går du tillbaka och tittar på slagen jag har slagit, så slår jag torv på alla fyra slag för min klubba är nere. Och det är det som jag måste se till att göra, för att då blir också interaktionen så bra som möjligt. Träffen blir så bra som möjligt, jag får ut så mycket längd och allt vad det nu är som möjligt. Men då kan jag också fråga mig, om jag slår upp för eller ner för det, Max, vad händer då med klubban och vad händer med bollen? Jo, om jag har bollen i en uppförslutning, jag svänger klubban längs med den, då har jag ökat det effektiva loftet och bollen kommer gå högre än vanligt, också kanske lite kortare. Tvärtom, lutar marken utåt. Jag svingar längs med den, då kommer loften vara lite lägre. Bollen går ut lite lägre. Jag kanske får mer fart i bollen, men jag får inte samma höjd eller stopp i slaget. Och det är klart, det kan finnas en kombo av alla de här. Där jag har bollen ovanför fötterna, men det är utförsläge och så vidare. Det går att göra väldigt, väldigt mycket av. Men du måste förstå grundslagen absolut först. Men det är givetvis inte så att jag bara har bollen ovanför fötterna eller nedanför fötterna. Jag kan ju även ligga en lutning uppför, som jag har här. Och jag kan ha en lutning utför som skulle vara åt andra hållet. Så vad vill jag tänka på här? Nummer ett, som vi alltid kanske glömmer bort för fokus hamnar så mycket på hur jag ska göra för att träffa bollen så bra som möjligt, är ju att när marken lutar häråt kommer den effektiva loften i klubban också öka och du kommer slå bollen högre. För vissa klubbor med mindre loft kan det här vara en gåva från en hand där uppe, för det hjälper oss verkligen få ut så mycket mer längd i slaget. Lägger på någon grunders loft på en spon eller en hybrid och vips kanske slår bollen längre, medan en järn 9 kanske blir så mycket loft att jag tappar längd för att det blir för högt. Och det här kommer också givetvis bero på hur mycket lutning det faktiskt är och så vidare. Men jag behöver ta hänsyn till att det här troligtvis kommer ske. När bollen är i ett uppförsläge kommer jag ställa upp mig precis som vanligt. Jag kommer ha bollplaceringen precis som vanligt. Den enda skillnaden jag kanske kommer göra med en längre klubba är att jag inte har bollen riktigt lika långt fram som jag brukar. Jag kommer aldrig i ett fullt slag lägga bollen bakom mitten när jag står ute upp för slut. För jag vill inte få den för långt bak och i interaktionen att jag slår klubban nästan bara rakt ner i backen. För det kommer förstöra mycket av mitt slag. Jag vill försöka svinga så fritt och bra jag bara kan. Så min vanliga uppställning, jag försöker svinga precis som vanligt, bollen nu då, men gärna 7a mitt emellan fötterna för att öka chansen att träffa den så bra som det bara går. Jag räknar med att den går lite högre, så jag kanske tar en klubba mer i vissa fall, i andra fall bara fortsätter med lite mer höjd, jag kanske ska ta hänsyn till vind och så vidare. Men annars svingar jag precis som vanligt. Jag fullföljer slaget, jag tar min torva. Jag gör allt precis som vanligt med bollen ungefär mitt mellan fötterna. Som sagt, skulle det vara någon anpassning då kommer jag ta bollen närmare mitten med de längre klubborna. Men det är väldigt beroende på läge. Och grundgrejen här är att verkligen se till att svinga in, svinga igenom, avsluta på det främre benet så jag inte står och hänger med lutningen åt andra hållet. Så följer jag med det här slaget, då kommer jag få med mig träffen. Jag kommer få slaget precis som vanligt. Om jag hamnar kvar på det bakre benet och inte riktigt vågar, då kommer det leda till problem precis som när det är platt. Har jag ett utförsläge så kommer vi ihåg vad vi började med. Bollen kommer vilja gå åt det hållet marken lutar. Om nu då marken lutar utför eller neråt så innebär det att bollen kommer vilja gå mer neråt. Eller mindre uppåt skulle jag också kunna säga. Det vill säga att den här bollen kommer komma ut lägre. Vilket innebär att exakt tvärtom mot om jag har bollen i ett uppförslut. Det kan vara att ta en klubba med lite loft så tar jag ännu mindre loft, innebär att det är ännu svårare att få upp från backen. Vilket kan innebära att jag slår väldigt mycket lägre slag eller kanske till och med får ett slag som verkligen går illa. Så vad jag gör väldigt ofta när jag har ett utförsläge är att jag ser till att inte ta några mer loftade klubbor. Det ska mycket till att jag ställer mig här just nu med en fairwaywood eller en hybrid. För jag vet att träffar inte jag den helt perfekt så kan den ganska snabbt tappa längd genom att den inte går ut som den ska och helt enkelt bara ramla ner och går lika långt som min järnsjua. Så jag brukar backa från de längre klubborna för att göra det så säkert som bara möjligt. Nummer två som vi är ute efter i det här läget. Vi vet att bollen kommer gå ut lägre. Vi vet att det kan vara lite läskigt att gå framåt här. Eftersom jag kommer ju tappa balansen åt det hållet om någonstans. Så det vi gärna gör är att vi hänger tillbaka om inte riktigt vågar slå till slaget. Och jag antingen bottnar ut för tidigt eller skickar händerna efter bollen och så blir det inget bra. Så att jag måste våga i ett utförsläge följa med det här slaget.
framåt. Är jag osäker, hellre att jag tar det där klivet jag precis visade dig, än att det blir effekten att jag är kvar bakom. Det kommer bara leda till problem. Så som sagt, även om bollen ligger i ett utförsläge, jag är fortfarande beroende av att träffa marken. Om jag försöker luta mig ifrån kommer det bara bli svårare eller väldigt, väldigt mycket för mycket av den varan. Samma sak här, jag vill inte börja lägga bollen på den bakre foten. För att börja göra det, då kan jag ha ännu lättare att hamna kvar i det här läget. Istället har jag bollen på sin vanliga bollplacering. Jag flyttar aldrig mycket mer framför mitten eftersom det kommer bara bli svårare och svårare att komma åt bollen. Så ungefär mitt emellan fötterna. Jag gillar att lägga mer vikt i det främre benet i det här läget för att verkligen få tydliga mot K-Max. Vi ska framåt. Så länge du går framåt kommer det här vara lugnt. Och härifrån svingar jag som vanligt. Fullföljer slaget antingen med ett kliv eller att jag ställer mig på det främre benet. Så även med en järnsjua kan bollen komma ut väldigt flakt. Men jag får en bra kontakt. Som ni ser, jag slår min torva. Jag får den delen jag behöver. Hur vet jag hur bollen kommer bete sig? Jag går efter vad marken lutar. Så kommer bollen vilja göra. Så vi tar en till. Går igenom den här ordentligt, Max. Ställer upp oss. Lutar fram på det främre benet. Och slår igenom. Så jag följer med för att inte tappa balansen. Och jag följer hellre med däråt än att riskera och hänga kvar bakom. Det är vad vi gör när bollen är i ett utförsläge. De här reglerna är ingenting annorlunda i det korta spelet eller det långa spelet. Klubba, bollinteraktion kommer vara precis likadan. Det är bara att klubba blir annorlunda. Så när jag har bollen ovanför fötterna och ska slå ett halvslag så blir den här interaktionen precis likadan. Så marken lutar emot mig. Det innebär att bollen kommer vilja gå åt det här hållet, eller hur? Det vill säga vänster för mig i det här läget. Det som händer däremot när jag får mer loft i klubban är, så ser vi kan fånga det här på videon, att bollen kommer vilja gå ut lite mer efter hur marken lutar. Det vill säga att i de långa klubborna, mindre loft, då kommer vi se mer av en tydlig skruv. Medan i de kortare klubborna så brukar tendensen vara att eftersom det är mer loft så kommer den här bollen kanske inte skruva lika mycket vänster. Men du kanske såg på videon att den startar direkt till vänster. Så i de kortare slagen räknar jag alltså inte med att bollen kommer skruva lika mycket som den kommer gå direkt mot det hållet som marken lutar. Det vill säga om jag siktar ut den här lite mer till höger så kommer vi se att bollen ändå kommer vilja gå rakt till vänster direkt. Och jag bara slår till den tillräckligt hårt. Den går rakt till vänster. Händer kanske inte så mycket i luften. Idag blåser det dessutom till höger så det hjälper givetvis. Men vi måste ta hänsyn till detta om vi ska verkligen nörda ner oss. Så den går fortfarande i den riktningen marken lutar men på ett annorlunda sätt. Och som sagt, samma sak gäller även i de korta slagen. Det jag vill visa dig nu är att slå min 60 grader jag håller i. Ifrån ett läge där jag har bollen i ett uppförsläge, typ här någonstans. Jag kommer slå en boll i ett relativt platt läge, där någonstans. Jag kommer slå en boll i ett rejält utförsläge. Och jag kommer slå en boll här i ett utförsläge. Och samma saker gäller. Samma grundprinciper. Har jag ett utförsläge som här, måste jag våga luta mig på det främre benet. Jag måste våga svinga igenom. Och bollen kommer vilja gå ut lägre eftersom marken lutar utför. Det innebär att även om jag har min 60 grader här, kommer vi troligtvis se att den här bollen går ut lägre. Det gör den absolut. Som du ser, även om det är en bra slag med en mycket loftad klubba, får den inte så mycket höjd eftersom marken lutar ifrån mig. Och därför blir den effektiva loften på klubban mycket lägre än vad den hade varit från platt, som vi kommer se alldeles strax. På samma sätt innebär det att har jag ett utförsläge runt green, då kanske jag vill använda mer loft i klubban för att den effektiva loften kommer förändras. Eller räkna med att hade jag tagit en nyare läget, en boll hade gått rakt fram och jag tror att rulla upp. 60 grader från någorlunda platt läge. Så ser vi att det blir mer höjd direkt. Mer som jag är van att slå 60 grader. Och samma sak här, om jag tar ett uppförsläge, jag tar samma typ av slag. Om vi ser att bollen vill ploppa upp lite mer eftersom marken lutar uppför, hjälper bollen uppför. Jag kommer fortfarande vara beroende av att slå igenom det här slaget fullt ut och alla de här delarna. Om vi ser att den går lite högre. Det innebär att jag kanske skulle kunna komma undan i det här läget med en mindre loftad klubba fortfarande på höjd och jag tror du förstår själva grejen. Men grundprinciperna är de exakt samma oavsett om du slår en väldigt lång klubba eller en kortare klubba. Men sen finns det ju mängder av anpassningar vi måste göra också. Det innebär till exempel att mängden lutning kommer påverka väldigt mycket. Så en snabb kommentar på mängden lutning är givetvis att ju mer det lutar oavsett vad, ju mer kommer bollen göra som lutningen nu beskriver.
Vissa lutningar behöver vi inte bry oss om överhuvudtaget. Vi kanske ser att det lutar och så bara slår vi precis som vanligt. Men andra är ju så här att wow, det här är ungefär hur mycket som helst. Så kom ihåg, bollen kommer gå i den riktning marken lutar. Ju mer det lutar, ju mer kommer bollen vilja gå åt det hållet. Men det innebär inte att vi ska överkompensera för mycket. Några av er som tittar på det här kommer också säga, men Max, jag provade det här. Jag hade bollen ovanför fötterna, jag trodde den skulle svänga vänster, men den svängde inte alls vänster. Nej, men det kommer också handla om hur du levererar klubban, precis som du gör i alla andra slag. Även om bollen ovanför fötterna är det inte säkert att det kommer skruva om du till exempel manipulerar klubban på ett annorlunda sätt. Så vi måste ta hänsyn till allt det här, vi måste börja träna någonstans. Låt oss åka till ranchen och avsluta det här för att se hur vi kan träna på detta, eller i alla fall liknande lägen på ranchmatta med de begränsningarna det innebär. Så tror du eller ej, men vi kan träna på det här på matta. Vi kan i alla fall komma någorlunda nära. Vi kan inte göra allt, men vi kan göra en del. Så, vad är det som händer när jag har en lutning åt något håll? Det här förändras kommer vi fram till. Ja, det är svårt att anpassa på matta, även om jag skulle kunna stå och slå bollar med klubban lite närmare mig. Med klubban medvetet uppe med tån i luften. Så kommer jag se lite samma effekt. Jag skulle kunna stå och slå bollar med bollen lite längre ifrån mig. Med tån nere, hälen i luften. Så kommer vi se lite samma effekt. Men det saknar ju den här delen av att vi inte slår i marken på det sättet som marken lutar. Här kommer marken hjälpa oss medan vi ser lutningen där ute på banan. Då kommer den göra det tuffare för oss. Så vad jag brukar säga vi kan träna på ranchen för att klara av lutningar är att slå vanliga grovslag. Men jag litar det vi precis gjorde, men inte gör det riktigt så extremt. För faktum är ju att om jag har bollen nedanför mina fötter så sa vi att jag står ju längre ifrån bollen än vad jag är van. Det innebär att skulle du stå på ranchen och träna på att slå bollar med bollen längre ifrån än vad du är van, då tränar du på att slå bollen med när den ligger under fötterna ute på banan. Så om det här är min vanliga uppställning så ser du att min boll ligger längre ifrån mig. Bra, borde jag klara av att träffa bollen härifrån? Ja, jag tycker faktiskt det. Kommer den gå lika bra som de hade gjort om jag hade fått stå precis som jag ville? Nej, men självklart inte. Men om jag istället för att bara träna på det perfekta läget tar mig till ranchen. Jag tränar på att ha bollen ovanför fötterna. Och ställer jag mig närmare. Samma sak här. Borde jag kunna träffa bollen? Absolut. Men du kanske inte träffar den riktigt lika bra som om det hade varit platt. Eller som om du hade stått precis som du velat. Här kan jag stå och träna och det hjälper mig inte bara i lutningarna men framförallt har vi en tydlig transfer dit. Så jag ställer upp mig, precis som vanligt, jag backar en bit, ett stor bit, jag kanske får sätta mig lite extra i knäna för att nå dit, jag kanske får köra lite mer vikt fram på foten, men jag borde klara av det. Och samma sak, om jag har bollen närmare mig, jag ställer upp mig precis som vanligt och sen vandrar jag närmare, om jag kanske får räta lite på knäna. Jag kanske får hålla upp händerna lite grann, men jag borde fortfarande kunna träffa bollen någorlunda väl. Så jag kan träna på det här på ranchen, även om det känns väldigt konstigt. Prova det, för det kommer verkligen kunna hjälpa så otroligt mycket. När jag både förstår vad jag ska göra och jag har tränat lite mer på det, så blir det så mycket lättare. Jag gör det här just nu med min järnsjua. Du kan göra det med en fairwood, du kan göra det med en wedge, hela vägen. Det här är min ultimata guide för slag i lutning. Lämna dina kommentar här under, berätta om det är någonting jag har missat. Berätta om du vill ha en steg 2, en fördjupning eller om det är någonting annat du funderar över. Lämna en kommentar så lovar jag att återkoppla så fort jag bara kan. Så tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.